Här har vi The Dancing Pot, som Tomta brukade säga. Den håller på att dansa lite när den kokar. Här är... Den har inte kokat. Här är ju vanligt vatten. Och så kör vi lite thailändskt salt. Typ. Sådär, okej. Okay. Sen har jag... Tog mig hemifrån Sverige. Dillfrö. Kör ner lite sådana. Så. Börjar stå och putsa. Just det. Man har ju alltid en Leo hemma. Vi ska köra lite Leo här också. Skulle jag väl haft mer egentligen, men jag var lite törstig när jag kom hem här. Men nu får det här stå här och småputtra lite. Så ska jag ta de här polarna. Fan, de ser ju hungriga ut, de här ävlarna alltså. Jag vet inte att leka med. Men nu åker den ner så. Som tur har de spänt fast dem med den jäkla gummisnodden här. Delar som på västkust, nu vet du, man kokar krabba här. Nu åker ni ner här. Hopp. Hopp, här ska ni inte titta på. Så. Lock på. Lampa på. Ja. Går de i. Bara vänta. Bara vänta och se. Men det blir nog smarrigt sen. Jävla tripoden håller på att gunga, men over and out. Som gammal poolskötare måste man ju titta, det är något strul med poolen så. Måste jag ju dokumentera det. Sorry, grabb! Ja. Pardon. Han verkar inte ha börjat. Vad står det? Ja, titta. Kan ni se här? Den där är ju inte bra alltså. Jag vill ju bada. Man. Men det blir inte så mycket bad av här. Hallå, här. Kan jag visa de här träden? Ser ni? Vad julgranen kvar där. Är det fint? Det är nice. Här är jag. Ja, det var fan när man lyckas med det här. Men det är schysst. Fick ni lite fin koll i omgivningen. Så här bor jag alltså. I det här huset. Där den här handduken hänger. Andra våning. Så har de med till. Det mest för uthyrning. Och... Här brukar det bo en ödla, vet du. Han
brukar springa ut här. Men inte nu förstås, bara för jag är här. Nej, men inte så mycket vi kunde kolla med poolen där. Jag hoppas den är igång snart. Oren, titta på den där. Vilken jävla fågel. Nej, det ser inte nu förstås. Ja, oren upp. Här är rätt balla palmer. De här röda. Och så har de såna här julstjärnor. Men så ser det ut. Ja, det händer ju alltid något här i bilen. På väg hem här så... Ja, dels får jag handla... De här bananerna kostar 5 spänn. Och mangon gick vi på typ 5 spänn för 2 stycken. Men sen kom det, vet du, en gumma med en vagn full med såna här musslor. Och det kostar alltså 50 baht. Vi snackar kanske 12-13 kronor någonting. 13 spänn för allt det här. Och det, fan. Alltså det är mycket som ni ser på min hand här. Det är ju musslor för 2 kilo ungefär. Och sen en melon då. Kostar 20 baht, så det är... Ja, det är en femma. Så här ska det kokas musslor eller snäckor eller vad fan det är. Vi tar en sven här. Ja, det blir spännande. Nu var jag runt och skulle filma med min Canon D7X Mark II, men... Ja, synd, jag var runt i hela byn och filmade i hamnen och allt, men jag tycker inte skärpan är någon bra, ryckig den, så att den är bra att ta kort med, men det ska vara så jäkla bra den där, vi bloggar och allt. Jag vet inte om jag har fel inställning, men så jag får se när nästa video kommer, men jag får köra med GoPro här så länge. Den kan man lita på. Den. Undrar det går här borta med mitt register. Ställe. Det är väl blåsigt idag. Men igår var ju 36 grader, så det här är ju skönt att det fläktar lite. Poolen är fixad, så kan man ligga där och glida runt. Annars vet jag inte. Jo, vi har gjort en gulasch idag. Vi har ju handlat en massa kött och kyckling och det igår i rayon, så här. Jag drog ihop en gulasch där, så jag har hemma. Man kan ta och checka lite. Ikväll tror jag ska till Pi Larsa, heter jag. Jag har en sån här grillbuffé. Klockan 6. En del svenskar som hänger där, tror jag. Jag kan testa det. Och så kanske ta med kameran och filma och sen. Ja, så är det. Jag ville ta lite fotmassage här idag, men det var fullt, så jag kanske får återkomma senare. Eller imorgon. Men nu ska jag snart till Pattaya på måndag. Det är fredag då. Och vi ser om man kan shoppa lite kläder och grejer där. Så får det bli. Nu kommer mitt käk. Som händer. Återkommer när det kommer. Maten har kommit hit. Fried rice och så lite bokade grönsaker. Det är väl bra. No drawing. Jag återkommer. Han smakar utsökt det där. Kan ni se? Ja, jävligt gott. Klarar man sig ett tag till. Jag shoppade i Homepro igår på Rayon. Så jag köpte dels den där lampan. Och sen så tog jag en sån likadan samma där. Så det blir lite symmetriskt. Sen köpte jag nytt duschdraperi här. Man slipper plaska ner hela
hela golvet när man är i farten. Det är bra. Det är ju rätt stort här inne, men det är inte vägen på något sätt. Så kan man dölja tvättmaskinen lite där inne också. Så det är jag ju nöjd med idag. Ja, så är det. Nu ska jag redigera lite film här sen. Så det blir någonting att visa. Och jävla, där drar de in en stor... Fan, det är det. Ja, det är väl inte 17. Ah, over and out.